jag satt själv full på ett hotellrum i Malmö innan gig. Jag får ett meddelande på Facebook där det står: hallå, kan jag komma och vara din prao-elev? Nu har jag en prao-elev, bara för att visa att jag är en skön kille. Det här är PP3. I början av oktober så la komikern Nissa Hallberg upp en skärmdump som snabbt blev viral. Nisse och Aron, spännande. Ja, men jag tänker inte så mycket på vad som ska hända. Vi har inte liksom kommit varandra som nära personligt än. Låg med syrran på fällan. Igår lackade jag ut på honom. Fast så såg det där. Ser uttråkad ut. Nu är det klonen som jag till. Han verkar skön. Han är lång. Vilket är bra. Jag är inte jättenervös. Jag kanske borde vara nervös. Jag håller på att vänta in tåget från Göteborg här. Där min prao-elev... det ligger bra i munnen ändå. Prao-elev. Kommer Aron Gurka. Kommer också... Jag ska lära honom allt jag kan på en vecka. Så jag är lite nervös faktiskt. Jag ska lära honom humor. Och jag är en dålig lärare där. Så vi kommer få ta hjälp av andra personer också. Gamla legender. Och... Och Henrik Nyblom. Gurka. Välkommen till Stockholm. Tack. Har det gått bra? Ja, har gått bra. Men vi ska göra så här, vi ska möta upp Henrik Nyblom, min kompis och kollega. Vi ska spela in en låt. Okay. Nu är det söndag, du börjar egentligen jobba imorgon. Yeah. Men eftersom att vi har klubb imorgon. Så spelar vi alltid in en reklamfilm till den. Korpens måndag, en halvlig kuk. För killar är det gratis, för tjejerna kostar det 100 spänn. Jag bara skojar det. Du kommer vara stjärnan i veckans måndagsskott. Nej. Och jo. Okej. Okay. Är du cool med det? Ja, jo. Ja, men det blir bra. Min tanke är att han ska öppna för mig på min... turnéavslutning på ett slutsålt Skalateater. Det är ett ganska taskigt första gig. Eller andra gig blir det. Men jag tror på det här. Mer än vad jag tror. Jag ber hellre honom om det än 90% av stand-up Sverige. Så ska vi hem till mig. Det ligger en tjock skåning på soffan. Så att vi får flytta på honom bara. Men vi drar. Ja. Låt oss gå. Ja. Vi ska... Några punkter, vi ska byta däck med Thomas Oredsson. Gör lite nyhetsmorgon förhoppningsvis. Checka lunch med Hasse Fahlén. Det är en kanonpunkt. Kan man tänka så här, ska ni visa att ni händer med kändisar? Då vill jag också bara påminna att det är Hasse Fahlén. Det är stort för mig. Sen att han får hänga på, det är ju grönt. Det började med att jag ljög ihop ett schema så att hans skola skulle vara nöjd. Men nu har vi ändå liksom lyckats matcha det schemat. Det kan bli bra. Där ska du köra stand-up på torsdag, om du vill säga. Eller nej, det är ditt jobb. Du ska köra stand-up, det är Simon Gärdenfors och Albin Olssons klubb. Inte det Specialisterna? Specialisterna, exakt. Men vadå, det heter ju Dovas. Jag vet, men klubben heter Specialisterna. Och där ska du köra. 3 minuter. Men det står... Ja, det står Dovas. Restaurangen heter Dovas. Men nu ska vi... Det är restaurang först. Ja, det var otroligt intresse i huruvida Dovas är en restaurang eller inte. Nu ska vi möta min polare Henrik Nyblom här. Ska köpa lite rekvisita på Kina Lee. Oh, helvete vad jag skulle trivts här när jag var liten. Om du var liten. Det är lång. Ja, jag hittade honom. Hör du idag? Tjena! Du ser ut som han... Hej. Finding Neverest. Vem är det? Norrmannen som gör egna droger. vi ska göra musikvideo. Det är du med på, eller? Ja.
Vad kostar den sån här jävel? Jag vet inte, man skulle kunna sätta på den på Erik Burén så istället för en green screen. Den här kostar 369 yen kostar den här. Då räknar allt igen i den här affären. Hur mycket är yen? Är det mindre? Det är inte yen, då kan du få vara lite källkritisk här. Jag älskar att du har någon jävla... Att du... Ja, den där var ännu finare tyckte du. Ja. Vi ser. Ja, men det är dina färger och allt sånt. Ja, men det blir skitsnygg i det. Ja, okej. Okay. Men de här maskerna och den här vattenfärgen blir bra. Då gör vi så här, Aron. Är du bra på rim, eller? Det är ju en av de viktiga kvaliteterna inom humor. Är ju den så kallade rim. Vilken börjar som vi brukar göra? Det är måndag igen. Okej, då ska du hitta ett rim på igen då. Men seriöst, gör ni det här mot mig? Ja, det här är det jobbet vi gör. Det här är det enda jag har varje vecka. Det enda jobbet jag har på riktigt. Igen. Alltså det är ju så oerhört mycket man kan rimma på. Så vad jag än säger så kommer det ju låta... Nej, men alltså, ingenting är dåligt. Du har ju sett låtarna. De är otroligt dåliga. Det är det som blir bra. Det är måndag igen. Känn, spänn, glän, hän, bän. Sen. Sen? Sen. Är det det du har? Det är måndag igen. Sen. Ja, sen. Det är måndag igen. Bränd. Ja, det är. Lussebullen är bränd. Lussebullen är bränd. Nu kommer Johannes Finnlaugsson också. Ja. Hej. Hur är läget? Det är fint. Kolla. Det är bra. Ni har ju sett svår. Praktikant Slampan. Som åker runt bland komiker. G.I. Kingen. Johannes Finnlaugsson. Det är kanon. Det är jobbigare att skriva elaka saker när personen i fråga sitter mitt emot den, eller hur? Inte så... Josefin Sonk, ronk, ronk, sonk, ronk, ronk. Ja, Josefin Sonk, som en gammal ronk. Som en gammal ronk, så. Johan Rynov, vad rimmar Rynov på? Dålig humor. Det är måndag igen! Lussebullen är bränd! Låg min syra på fällen, Filip Andersson gjorde halva på smällen. Josefinsson, gammel ronk, gammel ronk, gammel ronk. Johan Rynov, Toa Slynor. Det är bara att plugga in en mick. Ja. Så, för att jag känner att vi hade den där, synd att vi inte bannade det. Här är en sån mikrofon. Om du hittar en sån där i Frednas sovrum så är det inte en mikrofon. Det är måndag igen. Lussebullen är bränd. Josefin sjönk. Som en gammal ronk. Johan Rynov rimmar på toaslinor. Men vi måste få in barnet och sjunga här också. Nej. Hörru, säger man nej när man jobbar? Det är ju jobb. Är om du hade prövat på McDonalds, då hade du fått göra hamburgare liksom. Du kan inte säga så här, nej jag vill inte göra hamburgare. Nej. Jo, nu är nej, du på jag McDonalds. Jobbar det här är ju, jag börjar imorgon. Nej. Kan du sjunga? Nej, det är ju därför jag är emot den här idén starkt. Du hade inte prövat här om du hade kunnat sjunga. Det tycker jag var konstigt. Nej, fan, jag glömde kolla på det. Och hade du varit på ICA-lagret? Han är lite nervös över att han tycker det var så jobbigt att sjunga lite i en plojlåt. Om han tycker det är jobbigt så kommer det vara jättesvårt att få upp honom och köra stand-up för 550 pers. Spelar Bolsson, Albin Olsson. Jag hörde inte att du säger. Nej, du måste ta i mer. Vad fan? Du måste ta i lite mer. Det är så jävla konstigt här. Vad fan har jag gjort? Det var den starkaste jag hört. Gör det igen, det är kanon. Spelar boll som Albin Olsson. Nej, fan. Jo, du hade det nästan där i början. Vi kör en gång till, nu sätter du den. Spelar boll som Albin Olsson. Ja, vi får sätta micken lite närmare bara. Tagning 42. Spelar boll som Albin Olsson. Ja, men den satt. Hur var det att bli inkastad i den här musikproduktionen det första som hände? Lite segt faktiskt. Jag är ganska trött. Men det blev väl säkert bra till slut. Nu är vi så. Men
Ska jag fortfarande vara en prostituerad som glider omkring här, eller? Det här du så är debut. Ja, känn in scenen. Sitter de så här nära, de kommer ju kasta sten. Har du något skämt? Har jag det? Nej. Om det går dåligt idag, jag tror att jag kommer vara mer nervös inför nästa gång jag ska köra. Men jag tror inte jag kommer bli ledsen. Riv taket när han kommer upp på scen nu. Ge en varm applåd för Aron Lundqvist! Ja!